har du berättat att din pappa själv också trodde att han skulle dö. Men han hade jävla dödsångest, ja. Men gav det dig en ångest att, att du också trodde att han skulle dö? Ja, och nu tror jag att jag ska dö. Nej. Jo, kanske bara 15 minut liksom i varje vaken timme i mitt liv så har jag någon typ av idé om att jag ska dö. Alltså icke-existensen, den tycker jag är fasansfull. Alltså, min pappa satt ju så här och väste. Satan, helvete, jävla skit, satan, satan, satan. Och jag bara, pappa, vad händer, vad gör du? Nej, det är ångesten. Då var det dödsångesten som kom då. Och då så, då ärvde jag ju det. Mm. Det är tack vare honom jag har det där. Hur ser ditt kvalutrop ut när det kommer demonerna? Fuck! Alltså du säger fuck, ja, det är inte heller så barnlämpligt kanske. Nej. Vad säger du då inför dina barn? Nej. Men ibland så vaknar jag ju av, att, av ångestljud. Alltså om mina barn vaknar av att jag låter i sängen. Och då säger min fru till mig, det här kan vi inte ha det. Man ska inte skratta åt det. Du är så ung. Men det är något man ska skratta åt, säger dödsångest. Det är det enda som kan bota den, skulle jag säga. Jag menar det. Man ska, så att säga, det är det stora trotset, skratta åt det.